Älskade! Älskade hund! Kom! MJ! Sluta bort! Vad gör du? Usch, vad gör du? Usch, vad gör du? Vadå? Oj, får du kolla hur du kör? Verkligen. Du stör mig. Ja, precis. Nu får du blåsa. Jag bär inte kniv. Eller? Ah! Okej, okay, du kan hoppa av här. Precis, jag hoppar av farten. Ah! Nej, jag ska inte göra det. Då har vi den. Tack, bra. Bra. Nej! Nej! Ah! It was acting, you guys. Just det. Ja, men bra. Tack för skjutsen. Vidrigt, vidrigt. Förlåt. Upp och hoppa nu, Tore. Klockan är 7:45. Men helvete vad den här var besvärlig. Upp och hoppa, Tore. En gång till. Fan vad tajt den är. Upp och hoppa, Tore. Ost eller leverpastej. Upp och hoppa, gubben. Här håller på att driva mig till vansinne, alltså den där jävla grejen. Sluta! Jo, men det var... Nej, det var det inte. Serving real sweetness, realness. Ja, för fan!